Ett nytt vatten och en natt i luften. I det här avsnittet tar jag suppen och utforskar ett okänt vatten med potential att vara ett osjunget paradis. Jag testar också att sova min första natt i en hammock för att lära mig mer om för- och nackdelarna med det sovsystemet. Kvällen tillbringas i stillhet med mig själv, mina tankar och naturen. Välkommen till Scandinavian Wilderness. Så det är dags att ge sig ut på en tur med suppen. Det är inte första gången jag gör en övernattningstur med en supp. Det är andra gången jag gör det. Men det är första gången som jag ska sova i en hammock. Så tanken är att jag ska paddla ner för den här sjön ett par kilometer. Och sen förhoppningsvis så hittar jag ett bra ställe att slå läger på. Märks kanske inte just nu, men det är inte jätteblåsigt, men det är precis perfekt motvind. Och det märks ändå när man suppar. Det märks väl annars ändå, men jag tycker att det märks ännu mer nu med suppen. Den är vindkänslig. Trots att det var lite motvind så flöt paddlingen på bra. Min supp är mer av modellen strandleksak, men jag tycker ändå att det funkar bra för kortare paddlingar. Eftersom det är tidigt på säsongen är vattnet fortfarande väldigt kallt. Därför beslöt jag mig att hålla mig sittandes på suppen under turen, för jag kände mig inte redo att riskera ett dopp. Supp kanske inte är det bekvämaste farkosten att paddla, men det finns många andra fördelar med en supp. Den är enkel att hantera, lätt att bära och smidig att transportera mellan olika vatten. Tänker mig att det passar perfekt i ett sjösystem med många lyft. Något jag är sugen att utforska i framtida projekt. Tips mottages tacksamt. Jag gillar det här stället. Det känns som att det finns goda möjligheter att hitta en bra plats att spendera natten på här. Jag börjar komma till det området som jag hade tänkt att jag skulle slå läger på. Så nu är det dags att börja spana efter bra platser. Jag har lite svårt att bestämma mig. Den här platsen ser bra ut. Men det finns en annan plats som också ser bra ut. Som kanske är trevligare. Det skulle ju funka väldigt bra med hammock på den här platsen. Men av någon anledning så känner jag mig inte helt nöjd. Jag vet dock inte riktigt vad som är problemet, men kanske den andra platsen har det jag söker. Så här är andra kandidaten till lägerplats. Den skulle funka bra med hammock också. Det som talar till dess fördel är att det är lite finare utsikt och man kommer få solnedgång på den här platsen också. Så nu måste jag bara ta ett beslut. Det fanns fördelar och nackdelar med båda platserna. Det får bli den här platsen. Jag ska bara hämta suppen nu.
Nu ska jag chilla lite. Det kan vara välbehövligt. Det här var riktigt nice. Det är verkligen skönt i solen. Då är det dags för kanske den mest intressanta delen av den här turen. Sätta upp hammocken för första gången. Så det är första gången jag använder den här hammocken. Och den var väldigt billig, så jag förväntar mig inte så mycket. Så det ska bli intressant att se. Känns som det kommer bli en lång natt. Jag vet inte om jag har gjort någonting fel. Jag tycker att jag borde ha 2 snören kvar, men jag har bara 1. Så frågan är om det är 1 snöre för lite eller om det är jag som har gjort någonting galet. Okej, jag tror att jag har fått till det. Det ser i alla fall helt okej ut. Nu ska jag bara testa och lägga mig också. Se om det håller. En natt överlever man nog. Men det är frågan hur skönt det är. Man trycks ju ihop ganska mycket och blir liksom ganska inbakad. Men jag antar att det får man kan inte räkna något annat med den här billiga varianten. Jag kommer inte ihåg hur mycket jag betalade, men jag tror det var 200 kronor för hela kittet. Så ja, det är ju inget att snacka om. Man får vad man betalar för. Så med tanke på det så är jag ändå ganska nöjd. När kvällen kommer har man tid att stanna upp och reflektera. Egentligen behövs det inte så mycket. En supp och en hammock räcker gott för att få sig ett litet äventyr i närområdet. Min supp kostade inte mycket, men den gör jobbet när det kommer till kortare paddlingar. En IKEA-påse för att hålla packningen på plats. Jag gillar att hålla det enkelt och har egentligen aldrig känt något större intresse för prylar. Funkar det, så funkar det. Tankarna vandrade, bland annat till paddling och särskilt paddling i motvind. Jag minns ett tillfälle när jag skulle cykla med en grupp ledd av en gammal landslagscyklist.
En av deltagarna frågade hur prognosen såg ut för vinden på sträckan vi skulle cykla. Hans svar var: det är alltid motvind. Även om det kan låta negativt så tycker jag att det är en klok utgångspunkt att ha när man planerar sina rutter. Det är alltid motvind. När solen började gå ner passade jag på att utforska området runt sjön. Det är som alltid när man är på tur, man hade önskat att man såg lite mer djurliv, men det kändes absolut inte mindre än normalt, snarare tvärtom. Och även om man såg tecken från skogsbruk på paddlingen ut, så kändes skogen runt lägerplatsen gammal och orörd. Storlommen ropade sitt särägna läte, tranor hördes i fjärran, och resten av ljudbilden fylldes av fåglar som jag inte kan namnge. Jag såg inga andra människor under hela turen, och det var förvånansvärt tyst från mänsklig aktivitet som annars lätt tränger igenom mot kvällen. Förutom ett avlägset muller från ett flygplan var det naturens ljud som dominerade. Kom igen. Ganska skönt när man väl har installerat sig på plats. Okej, då är första natten i hammock avklarad. Och det kan väl summeras kort med att jag är inte så imponerad av hammocks överlag, misstänker jag. Det känns ganska knepigt i många avseenden. Däremot så har jag faktiskt sovit ganska bra. Det kan jag inte säga någonting om. Det var mer bekvämt än vad jag trodde. Även man kunde ligga liksom lite sådär på sidan och så. Så det var ett plus för hammocken i alla fall. Annars tycker jag att det mest finns nackdelar egentligen. Men det har varit kul att pröva. Nu ska jag bara riva allting och börja bege mig tillbaka igen.
Det är en del snören som ska lossas. Jag tror faktiskt att det tar längre tid att ta ner hammocken än vad det skulle göra att ta ner mitt tält. Så det var allt för denna gång. Nu har jag allting packat på suppen och redo att dra vidare. Så tack så mycket för att ni kollade. Vi ses! Tack för att du tittade. Jag hoppas att du gillade videon. Jag uppskattar alltid att höra era tankar. Kommentarsfältet är öppet och jag ser fram emot att höras där.